Hej, kommer från Folkspel och Årets Eldsjäl. Och varje månad utses en föreningshjälte. Och vet du vad? Den här månaden är det du som blivit utsedd. Så grattis Jonas! Nu får ni lugna ner med överraskningarna. Tack Maria. Vad sa du älskling? Tack älskling. Jag är ju en produkt av det själv. Jag är born and raised, del med spontanidrotten som har tagit mig in i föreningslivet. Jag har hållit på i, jag höll på att säga 100 olika klubbar, men när jag var liten så var jag väldigt aktiv själv. Hockey, handboll, fotboll, innebandy, basket. Ja. Så att jag kommer nu, jag är nog en produkt utav det själv. Vi ville starta en förening, dels för att jag vill vara med och bygga från grunden. Jag kom ifrån det, har jobbat inom det också som professionell arbetare. Men även softballlaget nu är ju, dels är det ju min sambos hjärtebarn. Hon har spelat i 30-35 år. Och sen också har vi ju barn som ska in i föreningsliv. Så att det är väl en ganska bra styrning att få mig in i en förening där det kommer skötas rätt så att säga. Det första som kommer upp är det här. Jag gillar ju att man lär sig. Det är en form av samhälls... man blir uppfostrad i grupp, i förening också. Jag tror det är väldigt bra och någonting som vårt samhälle kanske behöver mer än någonsin nu.